قال يبقى وكفال بوير ليجبلها يا ولبرا berätta att jag idag var jag i stan. Då var jag på bio och såg på den stora vänliga jätten och den var jättebra. Sen var jag på Liseberg och såg på Karl-Einar Häckners Varieté som i år heter Vulkan på stora scenen. Det var hur bra som helst och var sista föreställningen för denna sommar. För detta året. Plus att jag åkte aerospin och fick 42 snurr i aerospin. Så det är mitt rekord. Ja. Så det var om min dag idag. Det var den bästa dagen idag. En riktigt bra söndag. Hej då!